Det var i början av december som Victoria och Daniel besökte England där de träffade prins William och Kate, de blivande tronarvingarna i det brittiska kungahuset. Under besöket så bjöds Victoria och Daniel på en magisk galashow. Det var nämligen den årliga galen Royal Variety Performance som gick av stapeln på Royal Albert Hall i London. Showen är tänkt att fungera som välgörenhet för folk i underhållningsbranschen som har det svårt ekonomiskt. På showen så fick kungligheterna njuta av uppträdanden från stora världsstjärnor som bland andra Cher, Rick Astley och Sara Larsson. Under galan så fångade den brittiske kungliga reporten Richard Palmer en stund på bild som fått folk att reagera. På ett filmklipp kan man se hur William och Kate börjar prata med modellen Daphne Self, 95, och hennes dotter tillika modedesignern Rose Cout Smith. Under tiden som William och Kate samtalar med dem så står Victoria och Daniel bakom och blir totalt ignorerade av det brittiska värdparet. På sociala medier har folk rasat på William och Kates beteende och menar att de inte borde ha vänt ryggen till mot det svenska kronprinsessparet. William fortsatte att snacka trots att vakten artigt försökte antyda att han borde gå vidare eftersom hans gäster tålmodigt väntade bakom dem, skrev en engelsk användare på X, tidigare Twitter. Dåligt uppförande, skriver en annan. De ignorerar helt sina kungliga gäster, så pinsamt, skriver en tredje.